Hur stor kan en träningens summa av din kebab? Om du mäter en triangel så blir det vilken summa enligt Euklides? Allt är samma, men om du kan kröka på själva ytan kan vinklarna öka. Det ryser i själen, det är så ballt. Flackar ett plan som rör sig ett varv. Det ryser i själen, det är så ballt. Vi snackar ett plan som rör sig ett varv. Det blir 900 grader. Du kan lita på mig, ja du kan lita på mig. 900 grader. Du kan lita på mig, ja du kan lita på mig. Hade fem axiom. Men sen kom det en astronom och sa det femte kan inte gälla. Det riktiga linjer är parallella. Det ryser i själen, det är så ball. Vi snackar ett plan som går ett varv. Det ryser i själen, det är så ball. Vi snackar ett plan som går ett varv. Det blir 900 grader. Du kan lita på mig, ja du kan lita på mig. Du kan lita på mig, ja du kan lita på mig. Jag ska förklara, jag slutar tro. Triangels hörn har rendezvous. På andra sidan dess värld tar slut. Upp och ner och med insidan ut. Du ryser i själen, det är så ballt. Vi snackar ett plan som går ett varv. Vi ryser i själen, det är så ballt. Vi snackar ett plan som går ett varv. Det blir 900 grader.